Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Arenan är stor. Relativt nybyggd också. Jag är inte helt säker på året faktiskt. Men den är ändå relativt ny. Så får du avgöra själv vad det innebär. Men den är jättefin. Och om jag ska vara ärlig så är den jämfört med andra som jag har varit på så är den bättre. Faktiskt, tycker jag. Drömmen är att du själv ska se något där. Ja, det är klart. Bara jag. Ja, exakt. Hi, mate. Axel. Hi, it's me. Axel, nice to meet you. Så här är så en massa gamla minnen från Derbys historia. Okay. Och vi kommer komma till en nydekorerad spelartunnel här också. Med samtliga ansikten. Det har mig längst bort här. Så motståndarmålakten är inklämd mellan två versioner av mig. Men kan visa omklädningsrummet också. Ja. Och kallas det för James Bond eller var det bara en rolig grej som går det för runt och folk runt och säger James? Det är inte satt sig riktigt. Men det här är vi tar med en sån här tavla inför matcherna hemma och borta. Man ska få en liten känsla av att familj och nära och kära är på plats. Men ja, ett ganska typiskt omklädningsrum. Jag får ju tyvärr sitta här längst ut. På Kaknäs var det lite återkommande att jag lyckades på något sätt breda ut mig väldigt mycket med hjälmar, handskar och sånt. Jag får förpassa till kanten här och kan inte göra jättemycket åt det. Men om jag jämför, nu vet jag faktiskt inte hur borta omklädningsrummet ser ut. Men det lilla jag har sett av andra arenor så är det här bättre, större, bättre, trevligare än dem. Men vi kan ju ta oss ut på arenan också. Så här, familj och flickvän med på bilden. Brukar du titta på bilden precis innan du går ut? Ja, det är självklart. Ja. Det känns bra att ha dem där. Förhoppningsvis är de på plats också, men det är bra att kunna få det. Då är det svårt att hitta dem i publiken. Jag kanske inte ska leta för mycket. Rowan, ung målvakt. Väldigt duktig, väldigt trevlig. Josh, han har spelat med Kristoffer Nordfeldt i Swansea. Och han har spelat med Victor Johansson i Rotherham. Okay. Så han har full koll på alla målvakter som var med i förra landslagstruppen. Så arenan är ju, som sagt, den är jättefin. Och när arenan sjunger så är det verkligen hela arenan som sjunger. Och ja, som sagt, jättefin. Mattan är utmärkt. Den är jättefin. Men det går ju att säga om, faktiskt skulle jag säga, alla arenor jag spelat på. Men ja, som du ser, så den är väldigt fin. Hur många tar den? 33 000 tror jag den tar ungefär. Och som sagt, snittet ligger väl kring nästan där omkring. Okay. 30, men det var ju samma sak när de var i League One förra året, så var det ju 29-30 000 på alla matcher då också. Så det är verkligen väldigt hängiven följarskara. För du har ju redan fått en i ramsa också. Ja. Gimme a keeper from Sweden. Jacob the strong will keep the strikers away. Det känns som att du har fått en jävligt bra start. Hur känns det? Ja, personligen har det känts jättebra. Det är såklart det är svårt när man kommer till en ny miljö. Du kommer till en ny klubb, nya människor och sånt. Nytt land, ny fotbollskultur egentligen. Och att ändå känna, och jag menar, det var en övergång som drog ut på tiden. Det kanske gjorde att man kände lite mer press. Så då det har varit väldigt skönt att få den starten. Det är inga svenska flaggor som har kommit upp än på läktarna? Några har jag sett. Ja, det har varit det. Det är jätteroligt faktiskt. Och sen så
har jag liksom stött på svenska supportrar, alltså typ Djurgårdssupportrar som har hejat på andra lag. Millwall, när vi mötte Millwall borta då till exempel, så var det några som Djurgårdssupportrar som också hejade på Millwall. Det är lika kul varje gång att träffa någon hemifrån också. Det är ganska sköna bänkar, men jag vill inte vänja mig. Minns du liksom upplevelsen första gången du satt där och fick känna på det? Alltså bara ta in hela arenan? Ja, men det var också så mycket intryck och liksom så många nya ansikten. Men och liksom för första gången på plats jag hade sett Championship förut, men det var liksom väldigt länge sedan. Men att sitta liksom här och se intensiteten, och det gick verkligen så, och det smällde rejält. Jag tror vi hade 2 skador inom 30 minuter. Och jag tänkte att mamma är livrädd uppe på läktaren. Tänker att vad min son gett sig in på. Men ja, så det var jättehäftigt. Man vänjer ju sig, men det gäller att inte ta det för givet, tänker jag snarare. För att, det är inte för alltid liksom man kommer spela fotboll och uppleva det här. Nej. Gud vad klyschigt sagt, förlåt. Det är sant. Jag minns när vi sågs på typ Tele2 och det var inte första målvakt i Djurgården och skadan och så var det jag vet inte hur länge var du borta efter? Hjärnskakningar? Ja, 1,5 år. Ja. Och där och då, det är väl också en fråga som jag kanske fått för, men liksom, trodde du att du skulle kunna spela fotboll i England några år senare? Nej, absolut inte. Jag trodde egentligen inte att jag skulle spela fotboll alls. Och liksom inte, jag vågade väl liksom inte tro att jag skulle spela i Djurgården ens. Jag tyckte att nivån var alldeles för hög. Jag har egentligen aldrig trott att jag skulle komma till den här nivån. Och det är jättehäftigt. Det känns som att du har verkligen vuxit med uppgifterna. Jag antar man får mycket självförtroende av det och kliva hit och sen också leverera. Liksom. Vad har du börjat, inte dra dig bort till nästa steg redan nu, men förstår du vad jag menar? Att du börjar känna att det finns ännu mer att ta här av min karriär. Nej, jag är ju den tråkiga naturen, så jag tänker liksom ni pratade om klyschor i Fotbollsmorgon en gång och jag vet inte, ni tog upp det en match i taget. Men det är tyvärr där jag är, för att jag inser att det kan gå liksom så snabbt. Du kan bli bänkad och så får du inte spela något och så hamnar du snett på det liksom. Eller så kan du bli skadad och vara borta i ett år. Eller vad som helst kan hända. Och det behöver inte ens vara svårt. Man kanske fortsätter ha en jättefin karriär i 10 år till, men en dag kommer du sluta och så nu blir jag klyschig igen. Men då kommer du egentligen, tänker du bara hela tiden framåt, då kommer du inte njuta av att vara här. Så ja, det är klyschiga råd från Jakob Zetterström i Derby. Det där var lampan. Press to exit kan man kanske. Nej, det var den. Så vi kommer ut. Någonting. IQ för att öppna dörr. Perfekt. Thank you very much. See you. Trevligt. Hopplöst ibland att lära sig det här med rondeller i England. Man är så van vid att köra på ett sätt. Det är lugnt, det kommer gå bra här. Men det är klurigt alltså. Alltså från arenan hem till mig skulle jag säga att det tar, den säger ju 18 minuter. Så matchdag försöker jag väl åka kanske 35 minuter i förväg. Jag bor lite utanför Derby och runt omkring så är det faktiskt väldigt, väldigt fint. Lite böljande kullar, lite, påminner lite om Fylke från Sagan om ringen. Ska vi in i ditt mansion? Eller? Precis, ja. Jag ska ju vara tydlig med att jag bor ju inte i allt detta. Det här är alltså Frank Lampards hus. Ja, lilla boendet va? Det är... Så det är låst. Hopplöst. Det är en liten flopp. Kommer inte in i ditt eget hem? Nej. Hej, skulle du kunna komma och öppna? Tack.
Men man får säga jag bor här inte egentligen. Jag bara tog det finaste huset jag hittade. Så, det är den lilla nyckeln. Så. Perfekt. Det är riktigt bra tv här. Så. Ja, häng med. Så jag är ju mer eller mindre inneboende här. Får hyra det här, den lilla delen av mannen som äger hotellet som jag bodde på första veckan. Så ja, det är bara att stiga på här. Det är ganska litet kök men mysigt. Lite av ett vardagsrum här. Bäddsoffa, perfekt. Nu har jag ju familjen över så folk får sova där bland annat. Men lite vardagsrum. Fyllt på med böcker också. Och sen så lilla sovrummet här också. Med en alldeles utmärkt utsikt över, inte golfbanan egentligen, men golfbanan är mer ditåt. Men man ser nästan golfbanan. Trivs du bra då? Jag trivs jättebra. Och nu, jag vet inte, det här är relativt tillfälligt boende. Min flickvän är för det mesta över, men kommer vara borta på jobb stor del av vintern och våren. Och då kommer jag kunna ha liksom familj som kommer över och så också. Men det är väl kanske mer att man till nästa säsong kanske kika på något liksom eget. Men för tillfället trivs jag. För tillfället bor jag här och jag trivs jättebra faktiskt. Men vi har ju en liten gåva till dig, Jakob. Jaså? Ja, visst. Vad är det man saknar mest då när man gör en sån här flytt till ett annat land och liksom lämnar liksom hemstan som du verkligen gör? Bryggkaffe, om jag ska vara fullt ärlig också. Jag måste åka och köpa någon kaffebryggare just nu för att de har alltid liksom en skopa för lite i bryggkaffet och det blir alldeles för svagt. Så vi ska bara gräva fram lite grejer här. Nej! Fantastiskt! Det är otroligt. Och det är mer. Vi bara fortsätter mata på. Det här är ju fantastiskt. Förstått att svensk kaffe är någonting som du saknar. Ja, det här är helt magiskt. Det är julafton. Och så sista. Ja, wow. Väldigt mycket bra med England. Men svenska kaffet har jag ändå saknat. Så jag tror jag köpte en kaffebryggare dag 2 eller något sånt. Så wow, tack. Det här är faktiskt otroligt. Tack verkligen. Det här kommer räcka hur länge som helst. Och just nu så är det brorsan som får slagga på soffan. Ja, men precis. Jag har varit och hälsat på Gabriel i Malmö några gånger och då är det jag som har tagit soffa. Så nu är det lite betala tillbaka. Det känns som att din familj är här ofta och att de är liksom, att de alltid har varit viktiga för dig. Ja, nej men verkligen. Det är alltså undersökt många gånger känns det. Alltså att ni har liksom varit med i princip bara en spelat liksom. Ni åkte liksom till, när jag provtränade med Djurgården så hade jag en U21, skulle jag spela en U21-match mot Örebro. Då var du inte med dock, för du var ju faktiskt i Skåne då. Men mamma och Jelena hoppade in i bilen direkt och körde till Örebro. Och egentligen så, det har ju varit så alla gånger. Ja, vi var ju för fan i Poznan. Ja, Stod i hangaren. det var otroligt. Det var konferens. Ja. Nej, det var helt sjukt. Vi åker då liksom på mörka gator i Poznan på väg mot arenan. Och så sitter vi och spelar kort längst bak i bussen. Och så säger Besser, han kollar ut bara vid någon rödljus vi har stannat. Och så kollar han ut och så bara, Jakob, är det brorsan eller? För att han tyckte att det var någon som var lik mig. Och så tittar jag ut och så på den här liksom mörka bakgatan i Poznan så... Ja, det är fan brorsan. Det är brorsan och mamma som var på plats. Har du något ögonblick som du liksom känner att det var lite extra stoff eller som du tänker på av de olika matcher som Jakob har varit en del av?
Alltså jag tycker att de här när man liksom har sett det första gången, den här din debut inför publik mot Örebro 2021, det var ju liksom stort och du höll nollan och sådär. Men alltså jag tänker också på typ den avgörande Conference League-kvalmatchen på Cypern. Ja. Där liksom det är, ni leder och så tappar ni tappar liksom ligger under med 2-0. Ja. Och sen så på slutet så gör du liksom i 90:e minuten en utspark till Joel Asoro som gör det avgörande målet. Och ni går vidare. Liksom så här, det var ett sånt ögonblick då det bara som brast liksom. Det var otroligt stort. För att det liksom, den matchen innehöll så mycket. Ja, det var precis. Hopp och förtvivlan. Så men jag vet inte, det är mycket. Så jag tänker att vi ska ta oss ut till golfbanan som jag mest går på snarare än att spela på. Jag valde utmärkta skor för ändamålet. Men det är perfekt för min plattfot att gå i såna här. Det blir de säkert jätteglada över borta Darbys med-team. Att jag såna. Men hur blött var det. Jag tänker, nu är jag ju här torsdag och på lördag så möter ni Stoke borta. Och då är det du mot Victor Johansson, landslagsmålvaktsduellen. Ja, precis. Dels var så här, vad tänker du på den matchen? Jag är jättetaggad. Det ska bli så roligt. Inte bara alltså, om man ska prata det här med men man har följt engelsk fotboll länge. Stoke är ju verkligen en sån klassisk klubb här. Ja, men känns väldigt typiskt om du ska prata om så här, engelsk fotboll. Tar du Stoke som exempel. Så det skulle bli roligt. Men givetvis också att spela mot Victor som jag faktiskt inte har mött sen jag vet inte hur länge sedan. Men vi båda var ju med, man liksom lärde känna varandra under alla dessa liksom stadslagsuttagningar när man var yngre. Så alltså, det är ju ganska tacksamt att vara målvakt för att du är alltid i en mindre grupp. Alltså även om det är som de här första uttagningarna, det är liksom 100 pers och du känner inte en kotte, så är du med målvakterna så lär du ju känna dem väldigt enkelt. Och båda så här, jag följde ju hans karriär här i England och han följde ju mig i Djurgården. Så då liksom, pratade lite om det. Och sen så förra hösten fick jag ju vara med och träna med landslaget och träffade honom igen. Och så här, sen dess så har vi haft en ganska kontinuerlig kontakt. Och han hade ju mina tränare i Rotherham förut. Så vi hade mycket kontakt kring den här flytten. Så här. Och han har hjälpt hur mycket som helst. Och jag hade alla möjliga frågor liksom, om vad måste jag fixa och så här. Det här. Och då har han hjälpt. Och så här, hur kan jag få tag på en bil liksom? Och så här, är det här rimligt att betala för en bil? För att försäkringarna kostar här. Det gör de. Men nej, så det är liksom allt möjligt egentligen. Det har varit fantastiskt roligt att vara med honom nu också på de här landslagssamlingarna. Och umgås ytterligare. Det är en jättefin kille. Och så ska det bli väldigt kul att spela stå på samma plan också. Ja. I Rotherham köpte han ju öl till supporterna för typ 28 000 kronor eller någonting. Ja, just det. Är det något knep som du tänker att du kanske kommer inspireras av? Ja, det måste jag kanske göra. Nu när du har ställt frågan. Jag kan brygga kaffe åt 28 000. Det har jag ju mer än tillräckligt för nu. Exakt. Så men det kanske jag får. Nu har du verkligen blivit en del av landslaget, kan man säga, Jakob. Hur stor motivation är det i din karriär att spela för Blågult? Nej, men jätte. Det är... Jag skulle säga liksom för något år sedan så satte jag upp 2 mål. Det ena var liksom kunna att testa proffslivet utomlands. Och det andra var att ta sig in i landslaget. Och flytten hit blev jag av och sen så
är det ju fantastiskt roligt att det andra också blev av. Men det är det finaste du kan göra som svensk fotbollsspelare egentligen och representera blågula landslaget. Så nej, det är fantastiskt. Och träffa alla dessa människor som man kanske liksom mer följt på avstånd och lära känna dem och spela fotboll med dem. Lära sig och utvecklas av och med dem. Nej, det är bland det roligaste jag upplevt i fotbollssammanhang faktiskt. Jag får inte upp den här dörren. Det är de här dörrarna. Det här är återkom. Så. Tack. Ja, här. Nyligen recenserad också av min bror i DN. Therese Boman. Sanningsberget läser jag just nu. Kommit en bit in. Väldigt, väldigt bra. Annars så, jag blev precis klar med den här också. Carolina Ramqvist, den första boken. Som utspelar sig på Jamaica. Jag var där 2008 och i mer eller mindre samma områden på ön. Och det är roligt att man känner igen sig. Och det finns ganska bra med liksom jamaicansk mat här nere. Eller generellt i England. Så att plocka på sig lite patties och en burk ting och sitta och läsa den här. Det är något som jag absolut rekommenderar om man är i Derby. Vad mer? Den här kom också tidigare i höstas. Bruno K. Öijer diktsamling. Skulle gå och se honom med Märtas pappa senare i vinter, men i och med att jag är här så blir det inte av, vilket är väldigt tråkigt. Du har ju liksom fått stämpeln som liksom den intellektuella fotbollsspelaren, och det är ju för att du i stort sett gillar att läsa böcker. Ja. Hur känns det att den rollen som du har fått nu? Ja, nej men alltså så länge man inte bara blir det. Nej men alltså det är klart att läsning är en stor del av mitt liv, och någonstans så kan jag tycka att det är väl bra att man kanske får ut det också, att det finns andra alternativ för att koppla av och finna lugn och ro också. Läsning är något som ligger väldigt nära om hjärtat och som kanske lite fler borde ägna sig åt. Det var någon grej för stringkallingar i England. Och kommit till England och känna på den kulturen. Det är lite svenskt det här. Vi ville få det så svenskt som möjligt. Ja, det är så. Ja, men speciellt för tjejen och dottern. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934.